We're always crying in the rain. Sound.
det Sara sjunger söndagsskolan. Sa den här förut. Jag tror det är en söndagsskolesång. Ja, just det. Vad är det här? Jag tror det är bra. Tack så mycket. Display.
liksom inte stanna. För ni, vi kan ju inte bara gå hem så här. Kan ni något mer? Först kommer det lite blommor här. Helena, kom med dina vackra tulipaner från Amsterdam. Ja, det är inte många. Ni får lukta på dem så där. På vägen hem. Var har vi Helena? Applåder för Helena. Ja, vi får ta de där tulipanerna sen. Men ni får nu 3-4 till. Sen släpper vi inte ut dem, har vi bestämt, utan man ger en ordentlig kollekt. Så tycker man nu att det här var skapligt. Då ger man en skapligt stor kollekt. Och tycker man det här var superbra, då ger man en superstor kollekt. Och så köper man skivor också förstås, ja. Är det uppfattat? Ja. Nu kommer det avslutningen. Vi gör helt enkelt så att vi tar en sån till kören som vi gjorde. Den första vi gjorde, vi har inte fler inrepade, men vi tar en vidlig guidning till det här. Så får vi avsluta tillsammans. Känns bra? Ja, tack för att ni kom. Är det så att ni kan texten så kom gärna med. Så mycket, ha en skön sömmarna. En härlig år.